Caroline Seger och Lotta Schelin mötte de nu dopingavstängda nordkoreanerna Jong Sun Song och Sim Pok Yong förra lördagen, och de är besvikna på sina motståndare. Det är tråkigt och det ger ju ingen bra bild av damfotboll överhuvudtaget. Du som har varit med så många år, är du förvånad att det kommer? Jag vet inte, så förvånad, men ja, alltså, faktiskt, alltså, någonstans, jag tror inte ens att jag hört talas om det innan. Liksom, och så kommer man till ett VM och så är det inte bara ett fall utan tre hittills. Så att, ja, en aning förvånad då faktiskt. Hela det nordkoreanska landslaget dopingtestades i onsdags kväll och laget lämnade sedan Tyskland. Men de svenska spelarna vill inte tro att fler nordkoreaner använt otillåtna dopingpreparat. Nej, alltså det vill jag inte spekulera egentligen, liksom, för det har man ju ingen aning om. Liksom. Jag hoppas inte det.